I'm on a high trip. Pelican Motel, October 2012. Chapter 3. Jag bara pejsar igenom det här spelet som en jävla legend. Tror ni jag kan köra speedrun eller? Så fan jag. Nej. Kuken också. Det här gillar vi inte. Stäng av. Stäng av! Hallå! Är någon där ute? Hur stänger man av tvn? Room service! Är någon dörren öppen? Ah, dörrar är läskiga i det här spelet. Kuk! Är det bara jag eller rör korridoren på sig? Det var bara jag. Hörru, snackar du med? Snackar med fel? Fel typ, jävla! Uppercut! Puff, bah, puff. Nej! Do you remember what I say? Seeking solitude or hiding? Jag drar, alltså. Jag drar en gitters. Wow! Hej, det är han ju! Han hade inte så lång kropp som man kan tro. Åh, fan. Ja, Tripper var här då. Det är smaskigt. Åh, är det bättre på tv? Nej, okej. Okay. Tänkte bara referens. Tillbaka. En tillbaka referens. Back reference, som det kallas. Är det hon ju? Got him! För fan, fixa. Så jag kan se skiten då. TV är neutral. Jag var inte beredd på att det skulle vara en så jävla bred. Hörru, in med dig. Kommer det vara en kropp här i också eller? Oh, nej. Fötterna sticker ut den här och dem. Och så är huvudet här. Oh! Nej. Nej, det är inget skoj om. Det här händer ofta på motell. Det är inget skoj om. Så var det. Så. Asien borde man fixa, det är typ det första jag gör när jag kommer till ett hotellrum. Fixar Asien, så det är nice and cool. Och sen hatar alla min familj mig bara för det. För att jag har så jävla kallt hela tiden. Vad fan? Det är ingenting här. Jag ska bara ta slut med. Nej. Jag stänger av tv, fan. Nu börjar det bli jobbigt. Hörru, nu räcker det. Det räcker för fan! Jag skrappar ner, just det! Kommer ni nu då? Nej, okej. Fortfarande fin himmel, om man ska säga så. En liten buckla där i svängen. Det är ett lik. Men hur många jag dödat? Varför ska jag ens ha dött någon? Tycker inte jag är rättvist. Jag är ganska snäll person. Fan vad trypper det när man kollar runt då. Men vilken dörr är det jag faktiskt kom in i? Hallå? Vad jävlar? Pelican Motel. No vacancy. Ah, vacancy. För den andra är inte upplyst. Ah, color TV. Vadå color?
Okej, det kanske är färg, men om det är bajs på skärmen så fan spelar det för roll om det är färgglad bajskorv eller inte. Oh! Wow! Hörru du! Öppna lite till att jag ser till, för fan! Så, nu kan du öppna dig. Nej! Öppna! Hörru! Vad du ska fiffla med mig, alltså? Jävlar! Missing child, ja. Det var inte den jag så, tror jag inte. Nej. Nej, var inte. Nej, nej. Det där på mjölkpaketet. Du som dricker den här mjölken. Finns det... Åh, oh, jävlar! Full laddning! Nej, jag hann inte. Fan, nu är jag käkat. Nu är jag överdosad, alltså. Holy moly! Okej, okay, tänk. Hur gör man med en sån här situation? Läs. Am I seeing things? Åh nej. Ah, vänta. Jag har dosen. Inget annat. Och så funkar inte ens tvn på riktigt! Varför är jag här? Och nu försvann bucklan! Vad fan? Vad fan? Detta är ett mysterium som måste lösas. Ja, AC funkar fortfarande inte, eller? Ja, går vi ut. Ja. Adjö. Goodbye, farewell, rackadigdibow, rackadigdiboo. Jag vet inte om jag känner för att am I seeing things? Oh ja. Det är jävligt. Gör dig stor. Backa långsamt. Vänd dig inte om. Vänd dig inte om. Jag förstår det här. Det är som hostage situation. Det här är jag van vid. Jag tränas för sånt där. Am I seeing things? Nej, det här är riktigt. Det här är en verklig situation. De måste man anpassas. Face your fears? Nej. Det är inte som jag kör den här lekan. Det här är the waiting game. Det här är the waiting game. Vem orkar hålla ut längst? Jag eller henne? Jag menar, jag käkade nyss lite äppelpaj med vaniljsås. Jag håller mig nog rätt länge. Klockan är typ 1:30 eller något. Jag kan stå här hur länge som helst. Men hon däremot, snart kommer hon bli hungrig. Jag kommer höra henne. Hennes mage kurrar lite. Hör att hon är bakom mig. Då vet jag att det är dags att stänga av spelet. Ja. Face your fears. Hur farligt kan det vara? Famous last words. Jag kan bara se framför mig hur jag vänder mig om, bajsar på mig, skärad för livet, spelar aldrig ut och spelar mer. Och det sista jag sa var hur farligt kan det vara. Det var lite komiskt. Men vi strävar inte efter komedi här i Kalle och Robbans fjärrstuga. Vi är siktar högre. Det är därför jag är redo att skjuta. Fan. Skit dig.
fan. Vad fan. Skrämde bort det säkert. Haha. I played the waiting game. And I won. Ah, piller. Tänkte nästan gå in i rummet igen. I korridoren. Men där vill vi inte vara. Jag menar skräckspel. Kan bättre. Fan. Ah, här. Klunka dunk. Vad är där? Det är Betty. Police have launched a homicide investigation after the body of an unidentified young man was found in a rural area of the Greenwater Swamps this morning. The exact cause of death is yet to be established, but a police spokesperson has confirmed that the victim suffered multiple injuries, and it is still unclear if the victim drowned in the swamp or was killed before entering the water. Eller om han blev överkörd av en jävla svan. Police are investigating an unusual theme park swan boat, which was found close to the victim's body, and are looking for any information about a figure seen using the boat in the early hours of this morning. Oh boy. De vet att det var jag. Say that officers have cordoned off a number of derelict premises in the area and are now widening their search to cover residential and business premises to find further information. Reports from the area have suggested that an abandoned holiday lodge irreparably damaged in the storms of 2005 may be linked to the investigation, but spokespersons for the police did not comment on these claims. Police are urging anyone with information to call the regional emergency helpline immediately. We will be following the story as it happens on PCPB News. I'm Kim Clark. Good evening. God kväll, Kim Clark. Nej. Nej, vad fan. Vad fan. Nej. Här går vi ut. Nej, men lampan funkar inte. Måste vi lämna stationen? Jaja. Jaja. Ha, vad är nästa chapter? Easy peasy! Ja, det ringer. Om jag skruvar dem så skulle jag låta det ringa. Kolla vad det är för nummer. Kolla upp en Niro. Sen kolla. Ja, men jävlar, det är fan... En död person som ringer mig, eller fan, det är... Tänk om det är Batman. Ja, hallå? Mami. Nej. Where are you? Nej, vad fan. Det var ju inte Batman. I don't want to be here anymore. Nej, du... Eller har han en shotgun? Jag vill till motel nu. We need to check every room one by one. Start at the end of that row, and I'll make sure that no one tries to slip away. Okej. Okay. Jag tror jag ringt fel. Nej, okej. Du gumman, det kan inte jag läsa. Du knakar lite. Jag måste lägga på. Det är inte din morsa! Hallå? För helvete! Fan alltså! Trött på barnen nu för tiden. Så de kan hålla på sådär. En stol i ett rum! Det här var spelet jag hade. Det är en stol i ett rum. Hörru. Du, den här ska hålla på. Kanske ska kolla vad det står på. No. Am I seeing things? I don't know. Yes, I'm seeing things, but I don't know if I'm seeing things. Ja, nu blir det tyst. Det var ju bara öppna den där. Det var ju den som knakade lite. Knakade bra. Där var det ju en tjej, ja. Hon är ju också borta. Alltså, mjölkpaketet av alla ställen. Jag förstår att många dricker mjölk, men kom igen. Hallå? Hallå? Jag är fan en polis som räddar mig. Som skyddar mig, det är fan nice.
Ja, det ser inte ut som hon den där alltså, i korridoren. Ja, det är den jag har, ja. Okej. Correct code. Okej. Okay. Tre koder. Nej, inte ett, två, tre. Ja, jag vet. Jag vet. Nej. Jag vet. Mormon. Okej. Skit i det då. Jävla. Safe jävel. Vad är det här för något jävla? The code to the safe must be written down on something. Jag skulle personligen inte skriva det någonstans. All in the mind. It's all in the mind. Och sen om det kommer någon att bryta sig in så kan du bara kolla. PC! Nej, det var siffror. Är det någonting med motell? Nej. Ja, då öppnar vi då. Hallå? A dangerous criminal in the area. It's advised that you do not leave your room. Ja, men var det inte jag som dödade någon, eller? Jag körde fan på en jävel med svanbåten. Det var jag! Jag måste erkänna, det var jag. Ärligt talat så vill jag inte gå ut. The bathroom lock can be turned with a tool. Du. Nej. Nej. Där vill vi inte. Med gaffeln är det säkert. Okej okay, då. Ja. Ibland måste man. Okej. Okay. Ta det lugnt med musiken för fan. Oh boy. Oh boy. Hello? Hello? Ja men hello? Jag kommer den också lossna eller? Nej. Oh, piller! Piller! Nej, kuken också. Jag har inga piller i den där inte. Nej. We're gonna flood this bitch up! What what? Yeah! We're gonna flood this motherfucker! Where did I write down the code to the safe? Maybe in the bathroom. Maybe. Maybe. Maybe in the bathtub. Ja, det var badkåret då. Den sätter vi på. Jävlar vad det ska ångas här då. Det var en jävla ångstuga. Den här kanske det var på. Hundra. Så det blir 100 milligram. Eller? Den enda ledtråden jag har just nu. Om inte jag köpt något i toan. Det låter lite groteskt, men det kanske jag skulle göra. Nej. Jag har inget där. Ja, nu går vi ut då. Ja, men då lämnar vi. Oh. 3-2-0. Jag skrattade till det. Det var roligt tyckte jag. Roligt var det. Skratt. Haha. Han var lite busfrö han, ja. Det var han. I mitt badkar. Vem kunde trott det? Kolla ut först då, innan någonting mer händer. Ja, okej. Okay. Du har lämnat. 3-2-0 var det. 3-2-0 var det. 3-2-0. Nämen! Nice!
upprörd, det är nice dock. Eller om det bara är läskigt. Did he want me to go there? Vem? Pojken. Om det är någon som bestämmer över någon så är det jag som bestämmer pojken, inte tvärtom. Hörde. Det är något utklippt. En tidningsartikel. Vad fan har jag Bibeln här inne? Nej, för fan. The Bible då? The Double Bible. Wait for me in the lodge. Sen körde jag över den jävla svanbåten. Nice. Ja, då ringde det igen då. Men den här gången är det ingen jävla lur. Jag har inte här nere varit. Japp, japp! Nej, men. Då har vi kommit till Biltema. Hallå? Men. Då har vi kommit till Biltema. Hallå? And watch. We know you're in there. Hallå? You'd better come out by the time I count to 10. Uh-oh. One. Hallå? Biltema kör? Okej. Shave show. Jag får 5 sekunder på mig att rava loss. Okej, jag går ut, jag går ut, jag går ut, jag går ut! Det var låst. Officer. Konstapeln, det var låst! Dörren var låst, jag kunde inte komma ut. Hallå? Ah, vilken fin lampa! Rakt i mitt ansikte. Ska vi se. Did the dead guy give me the Bible? Why the lodge? Why me? There was a bird, one who preys on the weakness of others. Ja, det är den där, ja. Lucky Luke. Det är därför jag kan det. Bang, bang, Lucky Luke. Bang, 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 Lucky Luke. Och se skuggan, han har inte en chans. Bang, bang, Lucky Luke. Bang, bang, Lucky Luke. Ja, place the clue right here. Vart hamnar vi den här gången? Ute i ökningen kanske? Det kanske vi gör.